befinner oss just nu i Torrella Mata där vi ska titta på en fin nyrenoverad lägenhet med två rum och ett badrum. Häng med! Precis vid ingången till bostaden kom man in i en inglasad terrass. Vidare kom vi in i vardagsrum och kök. Och utifrån vardagsrummet kom vi till bostadens andra terrass som har en vacker utsikt över närområdet och Medelhavet. Åt andra hållet har vi bostadens två sovrum. Och åt andra sidan har vi bostadens badrum. Vill ni veta mer om den här fina bostaden? Kontakta mig. Välkommen hem.